I dagsläget så är det definitivt den största solanläggningen som är byggt i privat regi uppe på en industrifastighet i Västmanland. Och jag tror det är få som är så fint byggda som den här, om jag får skryta lite. Woodsafe är en firma som jobbar med brandimpregnering. Vi är en förädlingslänk mellan byggindustrin och träindustrin. Vad vi gör här på Woodsafe är att vi brandskyddar trä genom impregnering. Och det möjliggör då att vi kan använda trä som fasadbeklädnad inomhus, utomhus. Brandskydd, det handlar om hållbarhet. Ett hus får ju inte brinna. Men det också handlar om en hållbar produktion. Så att när vi tittar på solanläggning så hade vi först inte tänkt så mycket på solkraft. Vi trodde det var dyrt, omständigt, dålig payback-tid. Men sen fick vi förklarat för oss hur solen egentligen fungerar med solpaneler. Och därefter var beslutet väldigt enkelt. När jag kom i kontakt med Thomas här på Woodsafe så såg jag hur stor förbrukning de hade i stund. Alltså som de låg och tuggade på hela tiden med förbrukningen. Och i och med att det fanns så väldigt mycket platta tak här att bygga på så såg jag att det här blir ju en homerun på solanläggning. Och just med SolarEdge i det sammanhanget som gör att det är väldigt lätt att bygga. Man behöver inte ta hänsyn till så mycket saker för att någon liten stund på någon dag när solen är låg så kan vi ha någon tall som skuggar in från skogen bakom. Har ingen större betydelse i det här sammanhanget. Det är just bara dem. Det är inte en hel sektion som slås ut utan det är bara några paneler. SolarEdge är just perfekt i det sammanhanget. Solen, det var det sista för att sluta cirkeln till en cirkulär produktion. Så att idag är vi självförsörjande på el och vi är eldar med biobränsle som också då är CO2-neutralt. Vi har en ny lastmaskin på gång som går på HVO, förnyelsebart helt och hållet. Alla truckar kör vi på el. Vi laddar dem alltså med vår egen solenergi. Jag själv har köpt en elbil så att nu är vi elektrifierade ända ut i fingerspetsarna. I dagar när solen trycker på ordentligt, produktionen går för fullt här inne i anläggningen så kommer anläggningen upp i en total effekt utav ungefär 330 kilowatt. I den stunden så självförbrukar verksamheten över en dag cirka 70% utav produktionen. Resten matas ut emot nätet och säljs. De siffror som vi ser som är producerat nu under sommaren är ju fantastiska. Alltså hur man kan bedriva en verksamhet så här och egentligen köpa 70% mindre ström. Prata om att de har en sedelpress på taket. Så nu när vi har installerat solanläggningen så ser vi väldigt positivt. Både personal och kunder tycker att det är väldigt positivt allting. Så att beslutet att välja el av sol var väldigt enkelt för oss. Processen har varit bra. Det har gått smidigt att sätta upp alla paneler så fort snön försvann. Vi började här i vintras men när snön var borta då gick det undan och bra. Så att kommunikationen, supporten, allting har funkat väldigt bra. Så vi är jättenöjda med el och sol. Under den här installationen så har vi anpassat oss hela tiden till verksamheten här för att inte störa deras produktion. Och det har varit fullt görligt genom att vi har kunnat sköta inkopplingarna nattetid och där tiden inte har varit produktion. Alltid är det utmaningar när man går in i någonting befintligt men jag tycker det har löst allting på ett suveränt vis. Att få byggt här på Woodsafe är ju om man nu får kalla som säljare och en del utav företaget, det är en ynnest. Det är ett fantastiskt fint företag och ordning och reda och Thomas som person har varit otroligt rolig att jobba med för att som ni har sett när man visar här inne så är det ju all in. Man gör ingenting halvdant utan att det blir på riktigt allting. För oss är det ju en otrolig möjlighet att visa och redan nu har jag känt när jag har pratat med andra verksamheter som har koll på Woodsafe så är det ju en ögonlyftare för dem vad man kan göra med en solanläggning i en verksamhet. Efter det här som Thomas är lite pionjär i inom industrisektorn att bygga en solanläggning så vet jag att vi har många i pipen som är på gång och vill göra liknande. För det här är ju verkligen framtiden. När man har takytor och på det viset kan producera sin egen el. Det är nästan kriminellt att inte ta vara på möjligheten.
Det är en riktigt skön känsla att vakna på morgonen och se solen lyser. Och man vet när man tittar på appen att nu kör vi med egen ström. Det är inte beroende av någon annan när det är fint väder. Så att vakna på morgonen, titta på appen, se att det produceras för fullt, det är en skön känsla. En annan skön känsla med att ha solpaneler och hela det här tänket med våran hållbarhet är att nu lämnar vi efter oss någonting för framtiden som är helt i linje med FNs globala mål. Vi är självförsörjande på el. Vi kör inte med fossila bränslen. Så att det är en riktigt skön känsla att kunna lämna efter sig någonting som är hållbart.